Vad kan man egentligen göra med en sån här hundralapp? Man skulle kunna köpa 8 stycken baguetter. En ukulele. Är någon sån här fin liten matta. Christer, vad tänker du? Jag tänkte om det var möjligt att överleva för under 100 kronor. Vadå, typ en vecka? Ja. Alltså, tror ni att det skulle gå att överleva med bara en hundring en hel vecka? Christer, jag vet inte. Låt oss rädda på det nu. Under hundringen! Vårt försöksgäng som ska ta reda på om det går att överleva en hel vecka för endast 100 kronor är inga mindre än Random Making Movies! Med endast kläderna de har på sig, varsin kamera och en hundralapp ska våra försökskaniner ta reda på om det är möjligt att överleva i en hel vecka. Ja, alltså överleva en vecka för 100 kronor. Jag tycker att det är en korkad idé. Och för att se till att ingen fuskar så har vi låst deras kylskåp, garderober och rensat i badrummen på shampoo, tandborstar, toapapper, parfym och allt annat som kan tänkas finnas där. Nu ska de leva sina vanliga liv och köra på. Men de har bara en hundring! Jag tror som med alla de här tävlingarna att Jonas kommer komma först utan tvekan, för han är så jävla ivrig. Så jag kommer inte orka, alltså det är så att några dagar kommer jag antagligen ge upp för att det är jobbigt. Så att Jonas kommer vinna det här. Jag tror Kulan och Jonsson är de som ryker först. De gillar ändå att leva livet skulle jag vilja säga. Alltså det värsta som kan hända är väl att jag alltså träffar min livskärlek på bussen och så har jag kalsonger som jag haft på mig 5 dagar liksom. Låt spelet börja! Det är dagen efter Valborg, vi ska börja våran under 100 vecka nu. Morgon. Så jag tror det är bra att bara dricka vatten idag. För att jag känner att jag är jävligt sugen på att bara gå och köpa massa dyrare och lyxigare rätter. Men det är bara härdöt. Så kanske jag borde köpa en kam, fan. Mitt hår är ju helt otroligt. Ja, det första vi måste göra är ju att välja en outfit som jag ska ha på mig under hela veckan. Jag har klätt på mig de kläderna jag ska ha, en hoodie, svarta jeans, t-shirt, en tjocktröja och ett par byxor. Så nu ska vi se hur det går här. Alltså idag är man jävligt sliten, jävligt trött. Idag har jag bara legat inne i mitt rum, bara helt nedsläckt och druckit vatten liksom. Alltså, jag vågar inte så här börja äta grejer än, för det känns som att börja äta nu, då kommer jag äta upp hela hundringen på en dag liksom. Alltså grejen med mig är att jag gillar att utmana mig. Jag går igång på det, så att det skrämmer mig själv lite. Jag orkar inte riktigt gå till affären idag. Det passar bra också nu när jag bara tänkte dricka vatten idag. Försöka överleva på det. Då har jag alltså min hundralapp som jag ska springa och köpa mat för. Well, where are you, Mr. Noodle? Det här är exakt det jag letar efter. Nudlar. 5 för 25. 25. Tackar, tackar. Alltså jag har ju bränt ungefär hälften nu. 52 kronor, 1 kilo pasta, currynudlar, 5 paket sådana och sen så köpte jag blandsaft. Jag bor ju typ tillsammans med min flickvän så att jag kommer ju sakna att kunna liksom bjuda henne på mat och sånt. Nu börjar det bli dags för mig att käka mina nudlar tror jag. Jag börjar bli jävligt hungrig. Inte roligt! Åh, oh, Mr. Noodle! Åh, oh, hallå, den noodle! Jag tror jag har aldrig gått runt en dag utan att äta någonting. Jag är så sugen på att typ tugga på möbler och sånt. Bara för att få i mig någonting. Nudlar, saft och lite Studio Ghibli. Nu ska jag bara försöka hitta tillbaka till mig själv och chilla lite. God morgon. Det är som ett hål i min mage som kurrar och förrar. Det jag ätit än så länge, det är faktiskt bara ett äpple som jag plockade från tomten av några av mina grannar. Så ja, nu ska vi iväg till Lidl och köpa lite mer mat så får vi se vad som bjuds på ikväll till middag. Nu har vi kommit in på Lidl och nu ska vi försöka handla för så liten peng som möjligt. Det kan vara bra grejer ändå. Vad är det? Macka? 10 kronor för en hel länge liksom. Jag hade ju tänkt baka eget bröd. Det här kommer också behövas. Jag vill inte torka mig med min hand. Ska vi dela hand. Eller? Jonsson är hemma med migrän just nu, men det kunde vara. Vi tar det. Då överlever vi ju den här veckan. Exakt. Varför är den så jävla sjuk? Vad menar du? Den är åt fel håll. Borde inte jag vara där? Nej. Vad har du skaffat nu? Än så länge har jag fixat en sån här Philadelphia med vitlök och sen en macka. Och sen det där brödet. Tillsammans blir det här 27 kronor.
tandkräm. Bara 7 spänn för den här saken. Hur mycket kostar tandborste då? Men det får vi köra fingret alltså. Är det fingret? Ja, varandras fingrar faktiskt. Ja, det får bli fingret. Medan jag sitter och njuter av mina nudlar nu så kollar jag också på recept. Här, baka bröd. Även om min nudelteknik är så jävla smart. Jag menar, om Jonas lyckas med sitt bakade bröd så delar det bli succé jämfört med nudlar. I med den. Då ska vi bara hälla ner lite vatten här. Och rakt ner i gästen. Det börjar bli en lyxsteg det här. Okej. Jag vet inte om det här är klart eller vad grejen är. Kolla här, damer och herrar. Nu har jag fått till en riktig brödgrej. En brödkorv. Jag vet inte hur hygieniskt det här är faktiskt, men smakar bra i alla fall. Nu är det dag 3, alltså onsdag. Och jag känner hur kroppen börjar tröttna på nudlarna nu. Men jag måste i alla fall trycka i mig ett nudelpaket till som frukost och sen ska jag springa till kontoret med tanken. Grejen är att igår när vi var på Lidl och handlade grejer, då kom jag på att jag skulle köpa en tvål. Jag glömde ju nu att köpa tvål, så nu har jag duschat igen utan, alltså tvål är bara vatten liksom. Så det är lite ofräscht. Så jag börjar känna mig jävligt risig och mina kalsonger börjar lukta illa. Jag sätter mig liksom, när jag åker bussen in till jobbet, sätter jag mig liksom en bit ifrån de andra bara för att vara snäll liksom. Så snäll är jag. Idag så är det, vad heter det, inspelning och det är Miss Play. Här har vi gårdagens bröd som jag bakade. Det smakar inte. Nej, tack, det är bra. Oj, oj, oj. Vilket jävla bröd jag har fått tag i. Alltså. Jag trodde inte att jag var så här bra på att baka bröd. Smaka. Ja. Lite jäsigt. Och så fort jag tog en tugga av det här brödet, då insåg jag ju att jag kommer klara hela den här veckan på bara det här brödet. Så där. Nu är vi hemma och ska göra lite middag. Pasta. Jag köpte alltså den här pastasåsen. Jag har nu 22 kronor kvar. Det är tyvärr så att jag har min flickvän här på besök och jag måste ju bjuda henne på mat också. Så nu är det liksom, jag slösar ju 2 stycken måltider på det. Gott. Alltså min flickvän bor ju oftast hemma hos mig. Och hon är ju van att bara gå och ta mat. För att jag har sett att det har försvunnit mer nudlar än vad jag har ätit. Och det är ju inte hennes fel, för jag har inte sagt att hon inte får ta det. Men det, jag har ju gått back lite pengar. Så att det är ju typ som att jag har 50 kronor att leva på. Så där, nu har jag satt mig lite här för att njuta lite av mitt bröd. Och jag känner ju det att jag är inte mig själv när jag äter så här lite. Ja, jag har ju också varit iväg på en inspelning med Splay. Och då blev jag faktiskt bjuden på lite mat. Det här är något som jag inte kommer berätta för de andra. Så där, jag köpte en sån här ostfralla. Den kostade 15 kronor. Så nu har jag inte mycket av mina pengar kvar. Jag har 3 kronor kvar. Och det är bara dag 4. Och den har inte ens börjat än. Kalle. Hur mår du? Jag måste där, alltså. Det känns jobbigt att gå en hel dag i samma gamla kläder och kalsonger till nu igen. Liksom. Vi ska ju spela in hela dagen idag, vilket betyder att jag har försökt röra mig så lite som möjligt. Sen ska vi svetta i de här kallingarna, liksom. Men nu tror jag det kan gå för långt. Alltså. Men hur går det med din budget då? Ja, min budget ligger bra till. Jag har fortfarande, alltså jag ligger typ 67 kronor kvar tror jag. 67 kronor kvar? Ja, alltså jag har levt på mina mackor och Philadelphia ost hela veckan. Ah, shit. Och då har jag varit jävligt, alltså jag har haft jävligt gott och jävligt kul alltså. Ja, jag har ju 3 kronor kvar, Kalle. Har du? Nu är det torsdag morgon och jag kom precis till kontoret. Och något ni kanske märker är att jag har andra kläder på mig. Och anledningen till det är för att jag har gett upp. Jag orkade fan inte mer, jag är så jävla trött. Alltså jag hade klarat hela veckan, det hade jag gjort. Men det hade mått så jävla dåligt så att jag värdesatte mitt egna liv för den här tävlingen på något sätt. Så där, då var vi framme vid första locationen som vi ska spela in på idag. Så att vi är här och rekar lite nu. Jonas är på plats. Jonas, yes. Hur mår du efter en hel inspelningsdag? Vad fan har du käkat egentligen? Alltså jag lever ju på mitt bröd liksom.
Man är trött på ett så här konstigt sätt liksom hela tiden. Ja. Och man har typ aldrig någon energi. Jag känner mig som en så här fisk som är uppe på land. Alltså det är så jävla varmt idag också. Jag luktar i alla fall gott för att jag har den här tvålen. Alltså Jonas, jag är fan osäker på om han ens har duschat. För att han luktar fan svett. Det kan jag säga. Alltså grejen med hygien. Man behöver nog inte tvåla in sig lika mycket som man tror. Det är i alla fall min teori. Jag gav upp nu för att jag fuckade upp det med hela maten liksom. Alltså att jag bjöd min flickvän på det dyraste maten jag köpte var ju, alltså det var ju mitt fall liksom. Gott. Mm. Nej, det funkar inte längre här. Den dagen jag gick upp klockan 6, alltså då köpte jag ju frukost för alla pengar jag hade kvar. Men man är desperat klockan 6 på morgonen om man heter Jonsson. Nu är det endast Kalle och Jonas kvar. Kommer de båda att klara hela veckan ut? Jag kände verkligen att jag dippade nu. Jag satt mig här i soffan och bara sjönk ner. Och trodde jag skulle somna liksom. Så att, jag sitter här och käkar sushi. Ja, jag sitter här och dör. Du får inte smaka. Idag så ska det bli tacos här hemma. Men grejen är, jag får ju bara äta hemma om jag betalar. Så jag måste kolla vad priset är liksom. Mamma! Jag har fått med boysen på, vad heter det, en fisketur. Och det här är helt perfekt för mig egentligen. Om jag drar in en torsk av något slag nu, då kan jag ju grilla den senare ikväll. Kulan. Ja. Om du skulle få en fisk, visst är det en min då? Ja. Jag får käka mycket jag vill nu, så att jag behöver... Ja, exakt. Kulan har ju surrendrat liksom. Så att jag hoppas att det blir en fisk eller två. Mamma, vi ska äta tacos ikväll. Ja. Vad kostar det för mig att äta här? Bra pris, 30 kronor. 30 kronor? Ja. Vad jävla, det är dyrt. Det är dyrt. Ja, ja. Men det kanske är värt. 25 då? 25, ja, vi kan säga 25. Då får du ta lite mindre kött först. Okej. Kulan. Ja. Varför har du inte fångat någon fisk för? Jonas fick inte ens igång sitt spö. Jag har stått där och fiskat faktiskt. Men nu börjar det bli kallt och jag ger upp. Jag tycker mest synd om dig, Jonas. Inte fiskarna. Ja. Jag får dra hem och äta mitt bröd. Det blev ingen succé idag. Så där, då har jag min tacos här då. Det blir en nice fredag. Jag kom på det att jag hade tydligen räknat fel för att jag köpte den där jävla limpan, alltså den andra limpan på Lansen där. Så egentligen har jag bara 40 kronor kvar, kom jag på. Så det är inte så jävla nice. Det går ju bort 25 till tacosen. Och sen så ska jag nog handla lite så klar med hela helgen. Energinivån alltså. Den har aldrig varit så här låg. Men vatten? Om jag är sugen på att ge upp så har jag bara ett svar till det. Och det är absolut inte. Det är jävligt bra väder ute i alla fall. Jag kanske tar mig ut en sväng, tyvärr. Lägger mig lite i solen i alla fall så jag får några... Där får man ju gratis vitaminer. Vad är det? C-vitamin. Så där då, jag hittar min sista grej jag köper. 1 kilo pasta. Det jag saknar mest just nu är faktiskt rena kläder. Alltså det är på något sätt när man har sovit och sen så när man vaknar upp och sen inte liksom kan... Man tar en dusch och blir typ, man blir ren liksom. Men sen måste man ta på sig, du vet, de gamla kläder man haft igen. Då känner man sig inte ren längre liksom. Det är som att alltså duscha och sen bara bada runt i lera och sen gå ut i friheten. Åh, fy fan. Jag längtar så jävla mycket till ikväll. Alltså när klockan slår över, blir 00:01, då ska jag unna mig. Nu är låshelvetet av. Och här... Oj, oj, oj. Här vet jag vad som finns. Oj, oj, oj. Par rena kalsonger. Jag börjar se ljuset. 4 timmar på en vecka är ju ingenting. Snart, mina vänner. Snart. Nya fräschar. Lägg in dem i torktumlan lite så drar man upp den här. Jag kollar på bingolotto. Det som händer när jag tumlat dem så här, det är liksom att då blir de varma och sköna när man ska ta på sig dem. Så här ser den ut. Och den har ingenting i sig. Men snart så. Snart. Oh yes! Oh! Hejsan, en All In & Company. Det är skönaste känslan jag känt på hela veckan faktiskt. Sätta på sig de här varma, nytvättade, rena kalsongerna. Vad jävlar. Nu är det över. Och jag är väldigt glad över det. Det var nog det min familj åt i middag. Och någon skott thai-mat. Så det är det här jag kommer avnjuta nu. Tack så mycket för att ni har kollat. Hoppas ni hejade på mig hela vägen. Tja! Och efter en hel vecka så står Kalle och Jonas som värdiga överlevare.
båda två klarar sig, va? Bra jobbat! Och i nästa avsnitt ska vi se vilket av de här lagen som kan besöka flest städer för under hundringen! Mot Gislaved! Tävlingsdags! Nu kan du vara med och tävla om en mobil för varje avsnitt. Om du tar en bild på mig med den här hundringen eller en screenshot så är du med och tävlar. Lägg upp bilden på Instagram och hashtagga under hundringen och tagga Comviq. Motivera också varför just du ska vinna den här mobilen. Vad är det ni tävlar om? Jo, en Samsung Galaxy S8 Plus med ett Comviq fastpris mini-abonnemang. Glöm heller inte att följa Comviq på Instagram. Där lägger de upp en massa behind the scenes material från alla underhundringsinspelningar och mycket annat skoj. Ciao! Ta en rejäl med klick, klopp, så. Lite vatten. Och sen är det bara att köra.